Instor är ett installationsföretag som jobbar med elinstallationer, fiberinstallation och tillhörande infrastrukturarbeten. Okay. Vi finns i de fyra nordligaste länen. Vi är precis 6 år gamla och ungefär 200 anställda idag. Mm. Vi befinner oss i en enorm tillväxtfas. Har massor med utmaningar framför oss. Och en av dessa är digitalisering. ja, men vad passande. Hur jobbar ni med digitalisering skulle du säga idag? Ja, precis. Det beror ju på vad man menar med digitalisering då. Men vi försöker att, förenklat kan man säga, att man försöker att vanliga Excel-dokument och så listor och sådär. Mm. Här gör vi appar av. Mm. Där vi då skapar lite förenklade förfarande, förenkla processerna, underlätta för de som jobbar med det här. Både på utsidan och insidan. Mm. Även människor som kommer in ska ha lättare att komma in och så. Vi sänker trösklarna för arbetssökande. Vi underlättar processerna för ansvariga som håller i arbetssökarna. Så att det är egentligen via appar som vi anser att vi digitaliserar. Mm. Du nämnde inledningsvis när vi pratade om tre olika affärer, kan man säga. Elfiber och något ni kallar infra. Som du sa att du gärna vill liksom på något sätt få ihop mer, att de jobbar mer tillsammans. Hur kan digitalisering hjälpa er med det, tror du? Ja, men det är väl ett liksom att underlätta de projektprocesser som vi har och att man hittar, man kan vara stöd. Det som vi kan automatisera, till exempel kontroll på underleverantörsfakturer, kan AI hjälpa till med att hålla koll på istället för en människa ska göra det här. Mm. En människa blir ju trött efter ett tag och vi har vansinnigt många leverantörsfakturer som snurrar och AI kan vara ett stöd där och försöka hjälpa till att klä av projektledare och folk i processerna svåra eller mindre utvecklande moment eller repetitiva moment. Ja. Och så att de får mer tid och ork att jobba med den verkliga sin process. Ja, jag tänkte säga, vad hoppas du att det ska leda till, men det är helt enkelt att man får göra det man är tänkt att göra, om man säger. Det är ju, vi är ju också en region där det är svårt att hitta bra arbetskraft eller arbetskraft överhuvudtaget. Och ett sätt att liksom möta efterfrågan, det är ju att frigöra energi för de människor vi redan har i organisationen. Ja. Och där är ju digitalisering en del i det. Den andra delen, det är ju att man alltid liksom utvärderar rollerna. Kan man förändra rollerna och flytta på ansvar och så vidare. Du Jan, vi är ju mitt inne i, vad ska vi kalla, energibrist, elkris, kalla det vad du vill. Ni jobbar ju ganska nära då, alltså de som sysslar med elleverans och sådär. Hur går snacket? Hur upplever du det i vardagen? De stora industriella kunderna, de tänker ju de här banorna och funderar ju framåt hur de ska hantera sina framtida behov. Mm. Och om man tittar lite i mindre skala så har vi ju en del idag det man kan kalla energioptimeringsprojekt då. Ja. Och det kan ju vara från att en fastighet byter ut belysning, styrningar för värme och så vidare. Ja. Och det är ju småskaligt, men alla bäckar små. Ja, men precis. Ja. Avslutningsvis Jan, install om 2 år. Vad hoppas du att ni, hur ser ni ut då till skillnad från idag skulle du säga? Vi finns kvar på våran geografiska marknad. Vi kommer att finnas kvar i våran kundkategori. Mm. Vi kommer att vara ungefär 100 personer till. Mm. Vi kommer att ha mycket mer partners att jobba med. Vi kommer att ha utvecklat relationer med kunder. För jag tror nämligen att ska vi klara av den här stora efterfrågan som ändå finns i den här regionen, så måste vi sluta titta på den närmaste omgivningen som konkurrenter. Man måste se det som partners och likadant med kund, att man kanske krokar arm och ser det utifrån ett större perspektiv i en helhet där man faktiskt hjälps åt med det här. Alltså från Norrbottens perspektiv, om man säger men så. Precis, eller egentligen hela Norrland skulle jag vilja säga. Inte bara Norrbotten, men Norrland. Ja. Vi kommer att ha utmaning att hitta människor som ska genomföra alla de här 1100 miljarder i investering. Ja. Alltså det kommer att bli svårt annars. Så det måste vi hjälpas åt. Det andra, om man liksom tittar mer internt och så.
hoppas jag på större delaktighet från alla medarbetare på Install. Att vi liksom, vi ser möjligheterna med digitalisering och ser det som ett hjälpmedel och ett, det är faktiskt stöd för mig för att skapa mig själv en bättre tillvaro. Mm. Ja, men Jan Fransson, jättespännande. Jag får önska dig stort lycka till. Tack så mycket. Tack.